skriva någonting om de här kunderna, vad det var för någonting hon hade gjort hos de här kunderna, och lägga det direkt under texten istället. Och kanske också lägga en länk. Sen så skulle du förstås ha din blogg här uppe. Den måste du ju ha med så att folk kan läsa det du skriver. För där skriver du väldigt aktivt. Du kan till exempel också där ha olika menyer eller även andra saker. Så använd även den delen. Glöm inte bort det. Det som kan fånga en kund här, det är ju någon typ av kundmagnet. Ge bort dina bästa råd. Samla in...